Okej, Ralf, du får inleda dagens vlogg. För er som inte pratar flytande rallfiska så sa han: idag ska vi in till stan och så ska vi ta en fika med en vän till mamma och pappa. Hon har en orm, den ska jag titta på. Okej, ormen låg och sov efter mat, så det blir en annan gång. Det behövdes ju ingen orm att titta på. Det fanns ju en kattunnel. Woo! Och nu ska jag gå och ta Sabaton. Ska jag sätta på och lyssna, tror jag. Eller? Ja, vad tänker du, Ralf? Vad tänker du? Okej, tunnel igen. Okej. Buss på, ta den. Ja, nu kan du både titta på ormen och stuss. Det blir väl fräsigt. Rena rama nöjesfältet här, lilla Liseberg. Hä? Oj, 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 oj. Bang, bang. Bang. Tror löken är arg på mig. Den fräser åt mig. Nej, skämt och tid då. Efter en tur ut till kusinen och tremänningen så är vi nu hemma. Nu är det matlagning på hög nivå. Pasta carbonara. Alla renzi. Djupfryst vatten som man bara tar upp och tinar. Och så är det bara koka på det. Blir perru. Nu kokar vattnet. Och därmed pasta. Sån. Och då salt. Och få lite salt. Salt, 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 salt. Som en vis kille sa en gång. En farbror mälker. Ja, så mycket mer spännande så här blir det inte. Okej, jag hade fel. Det blev mer spännande. Vi gick i med skinka här alltså. Det är det carbonara betyder, tror jag. Ingen aning. Vi är chanser på det. Det blir bra. Och där har vi gått in med grädden också. Ja. Det blir nog kvällsmat detta. It's gorgeous. And it's done. Time to enjoy it. Efter pasta bör man rasta. Det hade Raffa full koll på. Nu ligger han och sover så att samla kraft inför morgondagen. Då ska han ha massa energi, för då kommer farmor och farfar och hälsa på. Raffe sover som sagt. Men jag och frugan, vi är ju kattvakter. En fördel med att vara kattvakt. De hade glass i frysen. Hade. Som sagt, hade. Jag tror de förlåter mig, för imorgon ska jag åka och hämta dem vid Landvetter. Kommer ni få följa med på den roadtrippen också? Second first try på att avsluta den här vloggen nu. Imorgon blir en kul dag. Jag ska ta kaffe med Raffe. Och så går det några timmar. Sen sätter jag mig i bilen, kör till Landvetter. Hämtar dem jag snott glassen från. Snott. Ja. Och sen när jag kommer hem så har mina föräldrar kommit ner. Och då hittar vi säkert på något kul med dem. Men nu har jag lite glass kvar här. Och jag kan njuta av. Tack så mycket. Ja, vi säger tack och godnatt för det här dagen. Jag kom på att jag kan ju inte avsluta kepsfritt. Stetson,
Rensi out. Kom ihåg, du är älskad, du är värdefull. Tack för att du har tittat.